Tusendalen! Jag är så jävla besviken på vårt eget lag. Vi flyr från alla situationer. Vi vill inte vara med och spela. Jag tycker det är fullständig katastrof. Om man ser till chansmässigt, det finns lika många som heter och kanske fler också. Men varför får ni inte dit målet? Det är för sent då redan. Vi står i 4-1 och det är då vi skapar som mest med chanser, tycker jag. Men då är matchen nästan kört, så att det är bedrövligt att vi släpper iväg det på det viset. Rammar växer också där på en och det är anfall efter rammar här. Inget snåhållning, men titta på den överläsningen från Hedqvist. Han är ett mönster anfall. Och Mattias Hammarström med 5-3. Det kommer en lämning från Hedqvist till liv. Därefter till Hammarström och Hedqvist till utöka. Fantastiskt. Joakim Hedqvist, andra mål i matchen. Det första var 3-1 på straff. Kolla! Det är på tok för långt ut för att det stod in i mål egentligen. Det ligger ju rätt så långt upp på krysset så att det här sträcker ut redan. Yes, off! Yes, off! 5-5! Yes, off! 6-5! Ska vi se hur många som rusar mot Hedqvist då? Kommer en helt till skjuter och det är mål! Det är 3-3! Det är kvitterat minsann! Ja, det är helt makalöst. Det är helt makalöst. Och titta på klockan. Vi har passerat 89 minuter. Det här kan vara den sista målchansen i matchen. I alla fall under ordinarie matchtid då. Helt till skjuter naturligtvis igen. Och det är inte sant! Det är 4-3 för Edsbyn! Joakim Hedqvist igen! Och Edsbyn är... mer eller mindre i final. Det är ju helt osannolikt. Det är Hedqvist som får en klockren träff igen. Lite missförstånd där i Sandviken försvaret. Jag tänker mig att det är lite nervöst hos vissa spelare. Vad gör man här i Sandviken? Gratisläge för Edsbyn. Magnus Olsson 1-0. Och vilken praktmiss i Sandvikens försvar. Olsson igen, öppnande mål. Ska också säga det, alltså, vad gör man där i Sandviken igen? Jonas Edling får bollen, har någon tänkt att prata om? Liv då? Han rundar på. Det är mål igen. Det är inte klokt. Det är en chockerande öppning. 3-1 Daniel Liv. Och vilket nummer han gör, Liv, som håller reda på den där både boll och klubb och allting. Och det är ju en rejäl brytning igen här. Och... Det är inte mycket vinkel han har där, Liv, och håller.
lite stående. Och, jag menar, Otén är ute och fläker för att hindra Örlid. Jag trodde aldrig han skulle få in den. Nej, vilket nummer. Kommer en sån ny boll till vänster och Lillis missar igen och nu är det bra läge. Och här är det ett boll för Edsbyn. Och det är Hasse Andersson som är mål på det. Det är samma långbollar som kommer igen här. Från högerkanten upp på vänstersidan. Patrik Sandell mot Anders Svensson. Sandell vann den förra duellen. Den här vinner Svensson. Vilken räddning, han står kvar. Han är nära den limma straffen till och med. Nytt läge för Hammarby, nytt läge för David Karlsson, han drar som guld. Och vi har matchens tredje straff för Hammarby. David Karlsson drar som guld, och det är straff igen. Och hur ska de göra nu då? Ska Sandell få slå den fast han missar förra? Om man vill det så får han göra det. Så att det är ju... Vi ser vem som kliver fram här. Det är oerhört starkt här utav Stefan Exet Eriksson och David, han tar emot bollen på tennis och får den under kontroll. Och här har vi en solklar straff. Det är Hasse Andersson som drar omkull Karlsson. Sandell. 2-6 här. Ja, då kommer det att bli tungt för Edsbyn. Ja, det är tungt för Edsbyn. Det är Sandell som kommer att skjuta den här straffen också. För tredje gången ställs de mot varandra. De har vunnit varsin duell. Sandell eller Svensson nu då? Det blir Svensson! Han räddar en straff! Ja, det... det är otroligt. Det är ett läge också. Så det är ett kontringsläge för Edsbyn. Palle Lundqvist! Ja! Det är mål! Det är reviserat! Det är mål! Kommer in Lundqvist 3-5! Det såg ut att vara avgjort nu. Hade satt straffen hade varit slut. Ja, det är helt otroligt. Jarovic. Edsbyn anfaller. Bra lyftning mot Palle Lundqvist. Ja. Och nu är Lundqvist två mot skydd och nu har Edsbyn kontakt. Och titta. Titta på bollkameran. Vilken match det är. 4-5. Palle Lundqvist hans andra mål. Ja, det är återigen en lyft som var så framgångsrikt i första halvleken från Nikola Jarovic. Reducerat alltså 4-5. Och här är vi... Och så är det Lundqvist igen. Han kan bli trepålsskytt. Han är helt fri mot Bomar. Som räddar! Men det är straff! För Edsbyn. Och det är kvitterat. Vi har 5-5. Jonas Edling. Och tänk att för, vad kan det vara, 10 minuter sedan så var det 5-2 för Hammarby och straff. Där kunde matchen varit avgjord, nu är det 5 lika. Magnus Olsson igen. Kommer skott. Peter Törnberg, 6-5 Edsbyn. Nu har de vänt 2-5 till 6-5. Peter Törnberg senaste målskytt. Och nu leder Edsbyn SM-finalen. Det är Lasse Johansson som står längre in och försöker stoppa den. Och 2-5 har blivit 6-5. Ja du, Edsbyn. Och nu är det en kvart för Hammarby att göra någonting. Nu har det helt plötsligt svängt totalt. Ja, nu skulle ju Hammarby behöva en timeout, men så finns ju inte i banden. Utan nu är det ju Edsbyn som har det mentala övertaget här. Men det är ju, ja, det har ju svängt så mycket den här matchen så att det är ju... Det är svårt att förutsäga någonting. Vilken energi, vilken kamp. Edling, Jonas Edling. Kan bli tremålsskytt. Det blir han, Jonas Edling. Nu är det 7-5 till Edsbyn. Nu har de kopplat guldgreppet.
på sin plan. Hade man mitt på detsamma hos Daniel Lien. Han drar sig ut till vänster, spelar en härlig boll i djupet. Det är så bra läge för Fredrik som kommer. Fredrik lyfter både boll. Signalen har kommit från Sundelius, domaren. Han gör sig beredd, höjer klubban, klipper till. Och en hörn! Anders Svensson i tvåren! Vilken öppning! Det är Konting. Här kommer Jensby. Konting hem mot den situation. Han är ut. Vi skojar boll! Oj, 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 oj. Med kontring, farlig mål, ingen straff mot Palle Lundqvist, skjuter, i mål! I mål! Jonas Eken som är i straff och skjuter, i mål! Signalen kommer på Josef Lera Skott, nu är det Palle Lundqvist och Kevin Tedin, i mål! Jonas Eken,